Välkommen till fantastiska Gotland och Tage Möllerström, nära Gammelgarn. Ja, det är en BM 640, fyrhjulsdriven då, 1970 någonstans. Men baklastaren är ju svart. Ja, Tage ville ha något i ögonfallande, så han lackade om den gula Volvo BM 640 helt black. Coolt, va? Ja, vi har en delvis i skogen och sen har vi som ett litet enmanssågverk. Vi sågar ut virke och sådär, och då har man den och lastar och så här. Och det går ganska bra utom på landsväg, då är den lite jobbig. Ja, den är lite slingrig.